tittar på dörren där, står staff på dörren. Och det är ju du i Kristianstad, Micke Gart, huvudtränare i Hockeyallsvenskan. Hur ska det bli? Oerhört spännande, roligt. Ja. Ja. Vad står du för som tränare? Du får inte svara att åka skridskor och jobba hårt. Nej, jag ska inte göra det. Jag står väl för allting som jag inte var själv som spelare. Jag vill ha ett kreativt lag. Jag vill att de ska göra sina egna grejer. Det är det jag trycker på. Framförallt att man försöker liksom vara offensiva i sitt spelstil. Sen givetvis har vi en bra blandning. Men vad är den personen det? Är du bra på att tackla, ska du tackla. Är du bra på att dribbla, ska du göra det. Men överlag kreativt och offensivt är det jag vill se. Ni har stora delar kvar av laget som tog livet upp i Hockeyallsvenskan. Vad tänker du kring det? Ja, det har vi väl. Sen har vi fått tagit in lite yngre folk. Just för att vi skulle få upp lite skicklighet i laget. Fick vi gå ner i åldrar. Vi kunde inte riktigt mäta oss heller med att plocka in rutinerade skickliga spelare. Men så jag tycker vi har fått en föryngring till de vi fick behålla, men även lite skickligare. Anton Heikkinen har kommit in, han har redan varit utlånad till Rögle en sväng. Kan du berätta lite grann, hur tänker ni jobba med Rögle? Nej, men egentligen är det väl bara att vi har en dialog liksom, där ingenting bestämt uttaget. Och Rögle har sin trupp och vi har vår trupp. Och man vill komma in i seriespelet, vi vill komma in och se vad vi behöver. Och Rögle behöver förmodligen att komma in i sitt spel. Och de har kanske inte den bredaste truppen och nu åkte de på någon skada här igen. Så det är liksom inget så, utan vi får ta det vid behov helt enkelt. För annars är det ganska naturligt eftersom både du och Andreas Lilja har en väldig koppling till Rögle. Ja, absolut. Lilja har en koppling till Malmö också. Men nej, men så är vi. Vi pratar och har en bra dialog, absolut. Så är det. Men liksom, det är ingenting bestämt på något sätt överhuvudtaget. Kristianstad kommer att vara ett lag som är mycket doldisar för den breda publiken. De i Kristianstad har ju garanterat stenkoll på era gubbar. Vem ska vi hålla koll på? Nej, men jag tycker någon som har verkligen stuckit ut på försäsongen är Kalle Mikitinak. Frölunda-talangen. Han har sett riktigt vass ut på försäsongen. Heikkinen har sett bra ut. Jag tycker Fredrik Hansson ser piggare ut än man gjorde förra året. Och sen har vi ju Johan Lundgren. Och jag kan ju stå och rabbla hela laget. Jag tycker alla är duktiga. Men jag hoppas vi kan få fram och spela den här hockeyn som jag sa, offensivt och kreativt. För då tror jag vi kan vara ganska roliga att titta på. Det är våra målsättningar. Många kommer att tippa er längst ner. Jag stack ut lite och tippa er 12. Bara för att det var lite tråkigt att tippa er sist. Kommer jag få rätt i det eller är ni ännu högre upp? Nej, alltså vi har ju satt vår målsättning i laget och det är ju komma topp 8. Sen vet vi vilken, liksom, var vi är i hierarkin, men vi tycker det är realistiskt och det är det vi har jobbat efter. Lilja ville sätta ännu högre, men han fick hålla tillbaks. Nej, men lite grann så är vi väl. Vi vill ju vinna. Alltså, vi är lite grann vinnarskallar och vill få in det i spelarna. Och, som hockeyallsvenskan är uppbyggd så finns det ju liksom ingen annan målsättning man kan ha. Inte i vårt tänk i alla fall. Vi kan inte liksom gå in och säga att vi ska ha två lag bakom oss. Men sen, samtidigt vet vi om att spela Kristianstad Hockeyallsvenskan nästa år, så har vi gjort det jäkligt bra hur den har gått till. Men vi vill jäklas lite högre upp. Så. Sist, du är ju grymt het i båset, i alla fall var du det i Röglebåset. Har du lugnat ner dig eller hur känner du? Kanske lite. Jag har väl inte haft, hade ju något berömt lite halvt utbrott där mot Malmö någon gång. Men, ja, men tavlan som fixar en smäll då. Ja, lite grann. Men, men jag är inne i matcherna. Det är min stil att vara. Jag vill vara inne i matcherna. Jag tycker jag själv tar bättre beslut när jag är inne i det. Och gillar att spela själv för tränare som visade känslor och liksom visade att man verkligen ville vinna. Sen ibland har jag gått lite för långt och det får man lära sig av. Men jag vill ligga på gränsen.